Det är hårda tider i landet, min vän. Snart är det la dags för barkbröjen. Och inte skymtar någon ljusningen, fast vi sparar som fan på belysningen. Hela nationen vacklar så smått, när handelsbalansen botten har nått. Då får vi från våran regeringskompott det bästa råd man någonsin fått. Att nu så får vi laddra åt på svångremmen och börja leva stolt i folkhemmen. Ett sparsamhetsförslag från Gösta Bo. Man tror ju som man tror på Göntebo, som har ett sätt med våran svenska peng, som skrämmer skiten ur fler än Gunnar Emanuel Sträng, som var en äkta sparsamhetens vän. Fan hade både hängsle och rem. Ja.